Ända sedan födseln visste Carl att han skulle bli köttbullskonnässör. Succé eller fiasko kunde avgöras av en nypa oregano. Carl vandrade perfektionens ensamma väg, kantad med bränd tomatsås och berg av ratade köttbullar. Men så, på en helt vanlig onsdag, kom det stora genombrottet. Allt föll på plats och plötsligt gick det som på räls. Restaurangen blomstrade, köttbullarna var utsökta och allt han hade kämpat för under hela sitt liv kulminerade i detta ögonblick. Men oj, någon har visst glömt bort sin synlighet på nätet. Passion kan ta dig långt. Vi kan ta dig längre.